It's me, Mario! Hallå! Hej, välkomna till Super Mario 64 Christmas Carnival! Så yes, idag är det julafton som ni säkert vet och det har blivit lite av en grej för mig nu att göra såna här julspecialer. Så idag är det dags att köra ett Super Mario 64 romhack då som heter Christmas Carnival som sagt. Men ja, vi hoppar väl in direkt då i en sparfil för det, vi ska köra stereo. Ja, det blir bra. Så. Okidoki, vi är på en stjärna ser det ut som. Ja, och här borta har vi en skylt så vi tar väl och läser den. Welcome to this Super Mario 64 Christmas Carnival Special. This mini hack is a small gift to anyone who loves Super Mario 64 hacking like I do. And for patiently waiting for the release of Star Road, which is yet to come. You will find a total of three stars in the carnival, and I'd love to see any videos of you gliding up to the trickiest of them. Merry Christmas, Skilux. Yes, så det är Skilux eller Skellux som har gjort det här spelet, och ja, det är samma snubbe som har gjort typ Super Mario 64 Star Road som det heter, eller Super Mario Star Road kanske heter. Det är ett romhack på Mario 64 som är ganska känt. Det är väl han som har gjort Mario 64 multiplayer, men nu ska vi köra Christmas Carnival, så vi hoppar ner här. Okidoki, yes, så vi är i jullandet eller någonting, jag vet inte, vi har ju en bomb här. Vi kan snacka med honom. Hi there, welcome to our Christmas Night Carnival. You're free to use any of the rides as much as you like, although we have poor maintenance, so they are mostly broken, I'm afraid. But hey, I heard there were a couple of power stars dropped around the place, so you might want to check it out anyway, if you're into collecting those things. Oh, and one last thing. Not all of my buddies will be as friendly as me, so watch your back. Ja, jo, så är det väl, antar jag. Normalt sett så brukar man ju plocka upp de här... Oj, nu vill jag inte snacka med honom igen då, men normalt sett brukar man ju plocka upp dem där och slänga dem, va? Men det gör vi inte här. Kameran är som vanligt väldigt dålig i det här spelet. Men ja, så är det. Vi börjar väl helt enkelt med att utforska lite. Det ska finnas tre stjärnor, stod ju. Det kanske finns en 100 coin-stjärna med. Jag vet faktiskt inte. Är du snäll, eller? Jag tror inte det. Jag vet faktiskt inte om det finns en 100 coin-stjärna, men om det gör det så vill jag väl gärna ta den liksom, så vi kan väl försöka att få den här i alla fall, om det går. Så där kanske. Får vi väl 5 coins? Jajamän. Mm-hmm. Så ni får gärna skriva i kommentaren om ni vill se en let's play på Super Mario Star Road då, som är gjort av samma snubbe som gjorde det här spelet som sagt. Jag har typ velat köra ganska länge, men jag vet inte, alltså det är lite så här. Ja, det är ett romhack, hur bra är det egentligen? Jag vet inte liksom. Jag har hört att det ska vara bra liksom, men ja, det kan ju vara dåligt. Jag vet inte, vi får se. Skriv i kommentaren om ni vill se det. Men vi ska se, vad händer här? Antar vi skulle kunna... Ja, inte så då. Jag brukar kunna det här, men vi ska se, nu kommer jag. Man måste få lite mer fart. Det är alltid svårt att göra en triple jump på sån här liten plats typ. Det kanske inte ens är meningen att man ska göra det. Där satt den. Ja, det är nog meningen då. För det finns ju något här borta. Ska jag göra så då, eller? Long jump? Oj, bra, jag tryckte på fel knapp. Det var ju inte klockrent kanske. Är det verkligen så här man ska göra? Det känns nästan lite överdrivet svårt. Man kanske bara ska göra så. Vänta. Om vi gör en backflip. Ja, det är ju lite enklare. Här ska det finnas en stjärna. Antar att det är 8 red coin-stjärnan då. Kan jag tänka mig. Men ja, en röd coin har vi fått nu i alla fall. Så det vill bara fortsätta leta. Här har vi en bobom. Sådär. Frågan är... Ja, som sagt, om det finns en 100 coin-stjärna, då måste vi ju typ ta den först liksom. Här har vi en till röd coin. Så vi får ju hålla koll lite på det här, så vi inte tar någon stjärna i, alltså innan den i så fall. Men ja, det är oklart. Det känns inte riktigt som det kommer finnas 100 coins här. Det är en ganska liten bana ser det ut som.
Ja, honom har vi redan dödat, antar jag. Och här var vi innan, ja just det. Ja, ja, här har vi en röd coin, så vi tar väl den. Frågan är om det är flera banor. Jag tror inte det egentligen. Kan ha fel dock. Förhoppningsvis har jag fel. Man vet aldrig. Ja, ja, här borde vi kunna ta oss upp faktiskt. Med hjälp av trädet. Så ja. Okej, vi kör väl en lite long jump då till nästa träd. Så, då har vi 6 coins. Okej, okay. Ja, jag ser ju lite coins, lite fler coins, så det är väl bara att gå till dem då. Men det ska finnas en här borta, tror jag. Eller kommer vi ens upp dit? Kan vi göra det? Och har vi dött dig? Ja, det har vi nog inte. Eller jo, det hade vi. Men vänta lite, jag ska fixa mina controls lite. Så där, nu ska det vara lite bättre. Nu hoppar jag med rätt knapp liksom och sådär. Men vi ska se, hur kommer vi upp? Kan vi typ komma upp hit på något sätt eller? Ja, det kan nog gå. Frågan är om det är som man ska göra verkligen. Ja, det här ska man gå upp såklart. Det var inte så jättesvårt faktiskt. Ja, en till Bob-om. Kan vi prata med honom? Jag tror vi kan det faktiskt. Oj, den vill jag nog ta en, eller? Nej, vi tar den. Varför inte? Ja, den gick sönder direkt. Okej, okay. Där har vi stjärnan ju. Eller ja, en stjärna har vi. Men, ja, vi går väl här då bara. Jag ville gärna ha skalet, men det blev tyvärr inte så. Här borde vi kunna ta oss över. Jep. Oj, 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 nu ska jag säga 7 coins. Vad säger du? Hello Mario, I haven't seen you in a while. I came here to have fun and enjoy the rides too. But unfortunately, the other guys here seem to have a thing against pink bombs. So instead, I decided to sit up here and admire the view. You can keep that red coin I found if you like too. Ja, tack så mycket. Jag hade väl tagit den ändå, men... ja. Wow, det där var ett läskigt hopp. Och där dog vi. Ja, det var ju inte så bra. Jag antar att... ja, precis, man får börja från början. Nice. Okej, nu är jag tillbaka och jag kan säga så här. Jag har använt save states, så... det gör inte jättemycket om jag skulle dö nu, liksom. Men vi kan väl försöka överleva. Ja, nu ska jag säga, nu går det lite för snabbt för min smak, så vi gör så där. Och så tar vi väl och söker jag så här igen då, så. Okej, det där var ju väldigt otur. Okej, kom igen nu. Så, alltså kameran är ju inte klockren i den här banan om man säger så. Så jag kommer skylla på det. Okej, så, bra, nice. Ja, vi sticker väl upp här då. Och det gäller att ta det här försiktigt nu för, åh, här har vi läkartur. Så. Nu missade jag en coin, men förhoppningsvis finns det mer än 100 coins. Om man nu ska kunna få 100 coins ens. Så vi hoppas på det. Oh my god! Det där var läskigt. Nu finns det dock ett problem. Här har vi ju en stjärna, va? Ska vi prata med dig först, kanske? Nu ska vi trycka på den, så. Some jerk locked the gate. How are we supposed to get off that end now? Off the end now? Ja, jo, det är en bra fråga. Men jag tänker lite så här. Oh my god, vilken kameravinkel. Okej, kan vi göra så här? Oh, det där är läskigt, för jag vill inte ta stjärnan. Okej, kom igen nu. Ja, oh, så trillar jag ner. Vänta lite nu. Är det inte lättare bara göra så här? Jo. Då får vi den stjärnan. Men vänta lite nu. Det skulle finnas 3 stjärnor, stod det. Ja, det ser jag ju inte riktigt. Men om vi gör så här, där, ja, där uppe finns det någon stjärna. Oh, den kommer bli svår. Men ja, om det finns 3 stjärnor så är det ju troligtvis denna som vi fick nu då. Den som var vid sliden och längst upp på den där grejen. Ah, ja, one of the carnival's stars. Wow. Congratulations, you found the first power star. Now let's see how you go with other two. Mm-hmm. Ja, det ska nog gå bra, hoppas vi. Yes, nu är vi tillbaka. Det har väl resettats allting då. Ja, det verkar som det. Och jag tänker så här. Visst, vi skulle kunna gå på sliden en gång till. Känns för lite, eller... vet ni vad, vi tar och gör det. Det kan vara kul. Vi skulle kunna försöka ta med den här hela vägen, liksom. Det kan ju vara intressant att se om vi kan klara det. Det kommer bli ganska tufft, märker jag nu, för det går väldigt snabbt och kameravinkeln är ju som sagt väldigt dålig.
Oh, jag överlevde där faktiskt. Men nej, vet ni vad? Vi gör vi gör på ett bättre sätt tycker jag. Så här och så. Åh, han har satt en vägg här. Det var ju dumt. Där med, eller? Oh my god, han har tänkt på det där. Huh. Oh my god. Så någonting kanske. Ja, han tänkte faktiskt på det att man kunde göra så. Så det var ju bra, antar jag, av Skilux. Ja, sådär. Wow, vad var det för animation? Ja, vi fick en till av Carnival Stars. Nice. Någon ny dialog då? Nej, inte den här gången. Ja, då är det bara en stjärna kvar, så jag vill bara försöka få den då. Men har vi verkligen utforskat allting liksom? Jag antar det. Det här är en ganska liten karta så att... ja, det är väl ganska lätt att utforska allting liksom. Men den här tredje stjärnan, oh, den kan bli tuff faktiskt. Jag tror jag vet hur man ska göra liksom. Men det kräver ju lite skills så att säga. Men, oh, det där är svårt. Så kanske, ja. Problemet är nu, jag vet inte riktigt. Hur kommer man vidare liksom? Kan man... Ja, dit kommer man ju inte upp liksom. Det är om man kan... Åh, vänta lite nu. Kan man komma upp på den? Ja, det kan man ju. Om vi gör så. Och nu är frågan... Vart vill vi gå nu? Antar att det är upp till mitten där kanske? Kanske faktiskt. Eller upp på den. Ja, det är nog lättare. Typ så här. Oj. Ja, inte så där då. Men nästan. Okej, då ska vi se. Så nu är jag uppe här igen. Då gäller det att söka och göra något sånt. Okej. Nu då? Jag menar, vi kan ju hoppa dit. Hjälper det dock? Alltså det här är verkligen... Ja, där uppe är den ju. Men alltså det här är typ svårt. Jag trodde inte att det skulle vara så här. Okej, vi ska se nu. Kom igen. Oop. Oh, det där var nära. Det var riktigt nära. Kom igen nu då. Oh my god. Okej, nice. Jag är uppe nu. Då är frågan hur vi ska göra nu. Jag tror bara vi gör en backflip. Oj, fel knapp. Nu ska vi se här. Så. Oh, här är ju någon. Hallå? Varför är du här? Ja, vi kan prata med dig. I really don't see what's so fun about this ride. Maybe I just don't get the same thrill since I can fly anyway. Ja, jo, jag antar det. Jag tror han saknar sitt mål dock. Jag tror han ska ha det. Ja, men nu ser jag ju väldigt dåligt igen. Ja, här måste vi göra en triple jump, tror jag. Och det är ju inte det lättaste, va? Särskilt när kameravinkeln är så här. Ja, det är bara att köra. Åh, nej! Åh, nej! Okidoki, vi är här uppe igen nu. Alltså, den här kameravinkeln stör mig så mycket. Men nu kör vi. Oj, det där gick inte som planerat. Kom igen nu då. Men jag får inte ens igång triple jumpen liksom. Där ja! Åh, det där är svårt. Ja, nice. Vi fick den i alla fall och där är vi klara med spelet. Antar jag. Om det inte finns något mer här nu. Well done indeed. You three of the carnival's power stars. Va? Jag vet inte vad han menar med det. I'm sure you would have found the Ferris wheel the toughest. Anyway, now we can just sit back and relax while Star Road continues to be made at a good pace. Keep an eye out for updates too. Ja, det var det. Så ja, tack så mycket för att ni kollat och god jul!